första stolpen. Och här kommer faktiskt 1-0 för Bromma pojkarna. Och det är det Jakob Rune Larsson som gör målet för BP. Inte med huvudet i luftrummet, utan han tar vara på den där andra vågen efter hörnan. Och det är 1-0 för Bromma pojkarna. Och nu tänds det hoppet här. Titta på den, den är ju väldigt smart slagen och säkert en variant som man har övat in. Hörnan där mot den främre stolpen och Gustav Sandberg Magnusson som skarvnickar den vidare. Lyfter mot Aigbose som har tagit sig högt upp och gör det där väldigt bra. Aigbose, och där har vi kvitteringen! Där kommer den till slut! Ja, det kändes som att AFC började faktiskt att samla ihop till den där kvitteringen. Och lyckas till slut också. Och vi har 1-1. Och det förändrar ju saker och ting naturligtvis i den nedre delen av tabellen. För AFCs del är det ju ett mycket viktigt mål på det sättet att man definitivt inte definitivt kanske, men i praktiken ändå fixar nytt kontrakt till kommande säsong. Omar Edari trycker dit 1-1 i den 77:e matchminuten. Och så här såg det ut. Ja, bra gjort Aigbose och distinkt med vänstern. En riktig kalldusch för BP här. Oh, här då. Titta här. Här kan det komma. Ja, det gör det. Det kommer ett segermål kanske. Ett ledningsmål i alla fall. Och det är Omedji som gör det. Och vi har 2-1 för Atletic. De har vänt på tillställningen här. Och BP har ju blivit alldeles för passiv. Det händer ingenting där ute. De har tappat det här fullständigt. Och Atletic kör hela vägen in i kaklet. Och Omedje gör mål. Chidi Omedje är sitt 10:e mål för säsongen. Så, och passningen kom från Polo. Så att det var ju de båda inhopparna här som svarade för det där ledningsmålet. Så vi ska titta på alldeles strax igen. Ja, vi frispark och då ser vi situationen igen. Det är inte Polo, det är ju El Kabir som passar fram till Omedje. Dari till Rogic och skjuter i mål! Ett väl avvägt skott från Omar Edari. Gör ställningen 3-1 för Atletic. Och det här är avgjort. Och det kommer att bli en ny seger. Och det kommer att bli ett nytt kontrakt i Superettan för Atletic FC United. Som har gjort väldigt bra den här säsongen. Uträknat av många. Redan innan säsongen startade. Men man har visat med eftertryck att det här är ett kompetent Superettan-lag helt enkelt. Och så här såg det ut. Edari och Rogic i samarbete. Och Edari som bara lyfter in den där. Mycket snyggt i det bortre krysset över Rasmus Emanuelsson. Och 3-1 är ett faktum.